Först rycker du loss klorna. Trycker in knivspetsen i huvudet. Och tryck bestämt till. Sådär. Först från ena hållet, sen vänder vi på hummen. Och från andra hållet. Ta bort magen. Det är den här svarta strängen. Använd en tesked när du tar ut köttet. Hummerklon tar ur genom att först bryta loss leden. Och sen så bryter vi ur den lösa klodelen. Och leden klipper vi upp med en kökssax. Så. Thank you.